My God. My God. Jag vet inte om jag gillar att de låter så förbannat, de här glidersarna. Jag vet inte, jag har ingen sån. Min låter ingenting. Inte min heller. Figgen, det kommer tre stycken. 8 månader, ja. Då är det 8 månader. Förlåt. Tre stycken. Bakom dig. Okej. Okay. Jag börjar gå mot bostadshuset då. En droppar lillkratern. Det är den sista. Han är bostadshuset. Det är en där, på bostadshuset, Figgy. Ja, jag missar väggen. Jag missar fan väggen, vet du. Antalet vapen här uppe 0 hittills. Antalet vapen här 0. Ammunition. Lisk! Nej, fel. Jag har så jävla mycket ammo nu. Du har inte Figgen. Ja, nej. Inte än i alla fall. Är han där med dig eller? Jag hör han inte. Han är där inne någonstans. Sofia, det har inte funkat på jättelänge. Jag trodde inte du ville vara sponsor längre. Nu är det någon som... Alltså, han sitter och trycker någonstans. Han måste sitta och trycka. Någon som drar glugg här inne. En nere. Bra. En till! Två nere. Hej, Whippet. Assistans. Aj! Så jädra lång reload. En till. Polska du han? Skit i det. Snyggt det. Det var bra. Det gick bra. Snyggt där. Då fick du ner det ju. Ja. Super efter det som era hund. Ja. Klia mig bakom örat, Whippet! Klia mig bakom örat! Hallå, Joakim! Nu är du tyst, annars blir det slut på reviven här. Okej, det blir ingen revive. Va? Hörru! Här upp. Polska i sig åt han! Du kan få sluta, den här. Whippet. Sluta nu. Jaha. Det räcker. Tar okay. Du... Akta dig så inte samlar på Figgens offerkofta. Jag har snurrat in mig i foten här. Jag tror att det var hela den skåren faktiskt. Mhm. Det var det. Mm-hmm. Jag höll på att choka rejält, kan jag meddela. Lätt choke. Fy fan, han stod och papprade på mig och satt fast i byrålådan med min offerkofta. Hallå, där står laxen och hej Usla Vesslan. Jag kunde inte flytta på mig. Har du fått mail från Usla Vesslan, Whippet, eller? Ja. Mm. Var dessvärre, det var jätterolig idé. Dessvärre kommer jag definitivt inte ha... Du så... Jag kommer inte kunna ha tid till ett sånt projekt. Nej, Usla Vesslan, det är sånt... Det är det du tror, Figgen. Det är inte. Det är inte det du tror. Okay. Usla Vesslan har ganska mörka comicstrips ute på nätet om man gillar mörka saker. Faktiskt. På... Han börjar väl på 1000 apor om jag inte minns helt fel. Nu säger jag kanske... Tausse apor. The Tausse? Ja, precis. Det är Sofia. Kan jag få hoppa då? Alltså det går sådär va i den här streamen måste jag säga. Det går riktigt, riktigt Ripp. Bra. Nej, det är inte så farligt. Det är mer slarv från våran sida, va? Det kunde varit värre, va? Du får det till att låta så jävla glamoröst. Jag kan inte spela det spelet. det var den riktiga sanningen. har vi tömt allting nu, eller? Ska vi gå vidare? Mm. Nej, fan, vi har ju cirkeln med oss, typ. Ja, har vi det? Ja. Gott. Och en pinjata, pinjata. En lama? En lama. Hittar du lama? Jag hittar laman. My God. Det ni ska få se nu, det är Never Before Seen. Hoppas du också får för ditt välkomst som sponsor igen. Hoppas att det blir bättre nu. Du får ändå den vita. Den vita. Den vaute. Mycket material man fick nu då. Du får 500 varje. Ja, det sa det. Jag hörde. Jag är så säker på att jag sa det förut. Ja. Mm. Men what up with this one? Var långt bak då, Whippet? Nej, men... Va? Va? Det är ju loot här. Jaha.
Det är Lachista. Lachest. Oj. Vad händer? Den kan man fråga sig. Det är bråk ute i köket. Det är minst sagt. Åh, man kan hålla över sin ikon. Oh, baby. Hur menar du? Om man håller över sin sponsorikon så står det hur länge man har varit sponsor tydligen. Åh, tackar. Tyckte Whippet var en bra grej. Ah, Epic Scar var ännu bättre. Fortnite. Yay. Yeah. Det är Fortnite. Åh, det är Chug Jug. Min andra Chug Jug jag har nu. Är det så? Det är min Chowgi Chowgi. Det är någon som har dött. Eller Chowgi Chowgi. Har ni testat den nya LMG'n? Ja, det var det jag gjorde precis när jag fick de här två killisen. Så lätt den. Oj, jag folkar! Jag kommer. Åh, han såg mig fan mig. Har ni tagit skött? En busk. Har ni tagit skött? Usch. Jag vet inte varför frågan. Där uppe som ni är nu, där rensar jag Polski hus ut. Oh, baby! Var det bra eller? Vad var det? Jag bakom oss. Nej, han sköt en RPG. Bakom oss, faktiskt bakom oss, gubben! Oh my god! Whip it. Ja. Ja, alltså, jag frågade om ni tog skott förut. Här, kolla på oss nu. Han tog den. Den andra tratten, jag vet inte. Bygg in mig och... Jolo. Jag har panik. Hur mycket hälsa har du? Jag kör. Uh-oh. Över ditt ammo. Nere. Är du nere? Nej, han som rockat på er. Han är nere. Bra där. Vad är det här då? Thank you. Jag vill ha lite sån. Jag är rätt så säker på att det är en gubbe till här någonstans. Ja, jag har den. Tog du min grenade till launchen nu? Vill du ha den eller? Ja, du hade blå. Okay, det var inget. Wow. Det är lugnt. Då får du använda den efter bästa förmåga, tycker jag. Ja. Fan, 3 kills från Figgen. Oj. Polski Figgen, whip it. Är det jobbigt att jobba som heltid på YouTube? Liksom, kan det bli för mycket ibland? Ibland blir det för mycket. Men det är sällan. Ibland blir det mycket. Ja. Ja, för mycket blir det. Ja, här. Ta den. Okej, vill du ha en sniper? Ja, tack gärna. Oh, baby. This is my gun. This is my jam. This is my gun. There are other guns like it. Var? West. Go west. Close, eller? Japp, yep. Han är över kullen där. Ja, du är inte där borta, ja. Han är någonstans. Är det någon som har bandage? Jag tippar på att han är under här i... spring inte ifrån gubben då, gubbar. Han är här under mig någonstans. Ja, i huset. Boom. Han är här. Åh, gud. Död. Tack. Okej, han blir också antar jag. Jag tror att det var han som sprang under mig förut faktiskt. Den snikade jag, ser du. Är det någon som har hälsa? Vad som helst. Nej. Jag har en chug-chug bara. Är det någon som har hälsat? Nej, ingen hälsa. Jag lägger den där. Jag har 2 små blåa om Whippet vill ha. Är det någon som har... ja, tack. En liten blåa katt i alla fall. Där är för dem. De ligger här. Det ligger en wow. Stor blåa där. Du skräms. Bygger i mitt ansikte som en gammal trapp. Vart ligger du chug-chug? Den ligger mot mig där. Är det någon som har en... Är det någon som har byggnadsmaterial? Ja. Jag har massor. Eftersom ni har varit och plockat lamor och annat.
Jag har 200, 178. Ja, då hade inte du så jättemycket. Hur mycket polska har du då? Jag har 500 av varje typ. Ja, men du dra ut det till mig då. Av allt. Jag har 3, 66 och 106. Oskar Gamer 06, i och med att du är under 18 år, så nej, så ska du inte donera. Tänk att det där ser du. Det är massa, den här stenen som är till vänster där. Här. Den är ju den bruna stenen där. Ja. Den är ju ny. Alltså det ligger ju sådana stenar lite överallt. Det är ganska coolt den. Det är riktigt jävla coolt faktiskt. För att grejen med den här åken, eller vad det nu är att det var så jäkla stor, det här öppna fältet. Mm. Får du fråga på det? Det var lite svårt att liksom röra sig utan att... Ja, precis. Dajden. The Deads. The Deads, så. Är det någon som har en jump pad Serino? Vad säger ni om en position på berget här? Hur byter man mellan jump pad? T och sen höger muskluck. Nej, jag har... Fick jag någon upp på berget här, eller? Ja, kom igen. Ja, det kan jag fortsätta framåt, tror jag. Ja. Mm. Usch, vad tråkigt. Jag som precis hade wasted minst typ 100 material där. Ja, det är inte så många jag får. Det är vi mot 6. Det är faktiskt sant. Så i worst case är det vi mot en full squad. Kan man ju tycka då. Ja. Jag känner worst case är... Det är vi mot 6. Vi mot en. Ja, sant. Det var sån här. Det var, jag ser dem. På den här lilla ön. Eller nej, på andra sidan är de. De springer där. Bakom trädet. Koordinater? Norr. De springer mot en annan skåd, tror jag. Det är ju sjukt bra. Ska vi ta och springa med dem? Nu kommer de. Ser de? Jag tar skottet. Nej, det är inte. Fan, han stod still där länge alltså. Det är fel pers. Vi kan inte skjuta härifrån. Vi kan, men gör inte det. Det finns ingen mening med det. De har dragit ut en jump pad, de äckliga... Måskåsarna. Ja. Han står still nu. De skjuter. Ja, men... Okej, kör då. Nej, vänta. Trädet. De dör då. Det är ett skåd kvar nu. Det är bråk där uppe, är det? Mm, vi sticker då. Kom, push. Push. Medan de har lite... De är utanför cirkeln. Faktiskt. Ja, men... Ska vi pusha utanför cirkeln? Ja, men vi kan nog gatekeepa dem. Ja, men bygg här då. De når inte så långt igen. Fuck it. Så, en. Två. Snyggt. Nu bygger jag. Boom! Heavy fire. Aj. Polskip. Vart är du? Jag är inne bland dem. Ja, bra. Jag gick in och avslutade en som revive. Bra. Snyggt. Bra jobbat där. Ibland så. Positivt överraskad. Mm, varsågod. Åh, 1000 skott har jag till. Alltså, det här... Med epic skalen är det för du ska, Figgy. Jag tog det. Okej, jag har nog aldrig varit så här bra kittad i hela mitt liv. Ja, jag ser dem. Vart? De är proffs, de är proffs. Där då? Vi är utanför cirkeln också, kan du tyvärr. Träff! Knock! Det där kan ha varit en utav mina... En kvar. Vi pushar. Han är... Har du rocket så pusha rockets. Alltså pumpa rocket på han. Ja, pumpar. Ja. Den här är våran, gubbar. Den här är våran. Pumpa. Pumpa. Det finns inte en chans att han överlever detta. Inte en chans. Pumpa. Jag pumpar. Nu tar jag skott. Så ja. Snyggt jobbat. G. Nu blir jag så här, fan, måste vi börja nästa runda utan gear? Är du hårt pimpat? Det här var nog en av mina bästa runder ever. Nice. Fyra eliminations.
Sex eliminations. 10. GG. 12.